All right, välkomna hörni till Pressure på Roblox. Det här är ett nytt spel som är baserat på Doors SCP, lite andra skräckspel. Och här verkar ha första dörren som behöver ett keycard. Vänta lite. Här borta. Där har vi keycard. Och det här spelet verkar ha en ganska stark story, så att vi är någon sorts fånge och vi är alltså tvungna att gå igenom de här dörrarna då för att leta upp kristaller eller en kristall, något sånt där. Jag är inte helt hundra på storyn, men vi vill bli av med vår tid i fängelse, så det är det vi blir ifall vi lyckas med uppdraget eller något sånt där. Så vi fortsätter väl framåt helt enkelt, och så får vi se vad det här spelet har att erbjuda. Och jag gissar att vi kan gömma oss i de här. Oh ja, det är Doors upp i ryggraden. Wow. Jag gillar ändå att det är lite som så här Alt-Universe Doors typ. Lite mer så här high-tech. Oh, flashlight! Ja! Bipop, nummer 4. Jag skulle gissa att det inte kommer några entiteter, eller om det är monster eller vad det nu är, förrän vi har kommit till typ rum 10. 6. Okej, nu börjar komma lite nya saker här. 7. Eller så kommer det redan nu. Gå på in. Ja, det kommer något. Det kommer något. Oh my god. Oh my god, det var Rush. Nej, jag vet inte vad den heter. Det var något som flög förbi. Jag har inte sett det. Men nu börjar det bli spännande faktiskt. Hello. Ah, det finns andra faror. Det tycker vi om. Lite mer variation. Och 10. Oh my god. Det börjar bli mörkt. Alltså. Okej. Jag var inte beredd. Så det finns faror. Det läskiga med det här spelet nu, det är att det är helt nytt för mig. Så att jag kommer behöva lära mig allt på nytt i princip. Men det ska väl vara lugnt. Du har bara lite jumpscare, inget att vara rädd för. Jag hoppas i alla fall att vi håller oss till att det är 100 rum. Det vore rätt nice sådär. Om man kan ta mig till 100, det känns som att det här kommer bli svårt alltså. Jag undrar också vad vi ska med pengarna till, för att vi får väldigt mycket pengar. Healthkit! Jo, vi använder på direkten. Den är säkert jätteanvändbar och nu slösar jag, men jag vill ha fullt HP. Oh my god. Där har vi locker. Oh my god. Nej, jag fick inte se vad det var. Det är något skumt som... Oh! Där är bläckfisk. Nej. Okej. Jag ska inte kolla på den, antar jag. 16. Oh. Oh my god. Oh my god, det var en fiktor. Det är liksom... Jag skulle stanna till fängelset. Det känns som att det var en bättre lösning än att springa runt här bland farorna. Oh my god! Det är lite mer att ta itu med här. Hallå? Okej. Ja, det är något pussel, eller? Okej, vi ska bara fixa till det här. Och jag kan tänka mig att det finns säkert delar där det kommer vara det här, fast med typ monster. Som måste man liksom stressa sig igenom. Vänta. Nej, den ska dit. Och vi gör så istället. Okej, då tog hon det sattnat. Jag vet inte riktigt vart vi är. Det var någon sån här corporation. Det är lite så här typiskt sån här saker. Urban Cheese tror jag de hette. Som förmodligen äger stället eller något sånt. Och så har de väl... Det är lite som SCP tror jag på det sättet. Att det är monster i deras högkvarter. Eller vart vi nu befinner oss. Det är 18, vi är på 17 va? Kolla, där är ju 16. Det kan inte vara 18 vi ska till. Finns det någon annan dörr? Oh my god! Hopp. Jag råkar klicka på ett skåp. Så när man dör, då får man lite information. Och så varje gång vi dör kommer vi få mer information om vad vi dog från. Och vi dog då av Puddles of Void Mass. Så den här gömmer sig i locker så man kan tydligen höra den. Så vi måste vara mer försiktiga när vi går in i lockers då. Kan vi simma? Hallå, det här känns inte bra. Oh my god, vi kan simma. Undrar om det finns några så här faror här nere. Ett litet sjömonster kanske slänger sig runt. Kolla! Där inne är den ju. Okej, man kan se dem rätt bra faktiskt. Om man bara är uppmärksam. Nu har jag inte ficklampan längre. Så det är bara vandring i mörkret. Se om vi kan hitta någon dörr eller något. Hallå, hallå. Yes. Oh my god, ett stort rum. Nej. Hallå. Nu börjar det kännas... Det börjar kännas lite som så här Aperture Labs. Oh my god. Jag måste hålla koll på vart jag går. Okej, vad har vi här borta? Vänta. Jag fattar inte nummergrejen. För i Doors så är det så här, du kan få fake nummer.
Men jag är rätt säker på att vi var på 19 nyss. Och nu är det på 21. Ja, här är 22. Nu stämmer det igen. Oh my god. Har vi en ficklampa här någonstans? Please. Här är en liten ficklampa liksom. Lantern! Oh yeah, det funkar. Okej, vad har vi här inne? Jag bara väntar på att nästa fara ska dyka upp. Hello. Jag antar att vi ska hoppa ner här. Det är väldigt bra tecken att det är sånt på marken. Oh my god. Oh! Oh! Jag såg lite av den. Jag såg en sån här vitt. Säkert ögonen som lyser eller något sånt. Oh my god. Nej, vad gjorde jag för fel? Jag kollade ju bort. Hallå, kan jag få ett dokument om bläckfiskarna? De skulle jag verkligen behöva en förklaring på. För jag fattar absolut inte hur de funkar. Juhu. Ja, oh, tack. Jag tycker inte om mörker. Oh my god. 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 Jag kommer ju dö. Jag är bara 7 HP. Okej, vänta. Jag måste bara hålla blicken borta antar jag. Och sen bara springa igenom rummet eller något. Det är bara min vilda gissning. Öppna dörren. Åh, det funkar. Det var någon hypnos eller någon sån här grej. Får man fråga om ett medkit? Är det... Åh, nej, det kommer något. Det kommer något! Ah! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Jag märkte inte ens att det blinkade. Det där var verkligen sista sekund. Åh, herregud. Jag trodde det var kört. Jag trodde det var över. Jag såg mitt liv på sidan framför ögonen. Hörrni, ni får passa på att lämna en like för att jag utsatte mig för det här. Åh nej, där igen. Okej, vi får skippa och kolla igenom det här rummet. Jag tänkte att det här var ett coolt rum med plantor och grejer, men... Nej, vi drar vidare. Det är något väldigt skumt monster i vilket fall. Oh my god, oh my god, oh my god! Alltså ja, jag blir mycket... Oh, jag blir jobbskare hela tiden. Oh, ska man hålla sig undan från gräset? Det känns att det där är inget bra. Det där är inget bra alls. Oh my god. Snälla. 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 Jag ska inte titta in här. Det är lugnt. Alltså det är ett under att jag ler fortfarande. Jag har 7 HP. Och vi är på dörr 35. 37. Oh my god. Okej, vad var det där? Squiddles. They only become aggressive when someone uses a light source of any kind. Så jag får inte ha på ljus ett mörkt rum när de är där. Det förklarar varför jag blir attackerad hela tiden. Okej. Ja, jag fattar. Okej, då är det dags för 50. Det här känns som att det kommer vara speciellt. Det är halvvägs om jag gissar rätt helt enkelt. Åh! Det vore typiskt man hade dött. Var det inget speciellt med 50? Oh my god, besvikelsen. Jag trodde det skulle vara något så här, eller springgrej i alla fall, eller något obehagligt. Oh my god! Oh, där var man redo. Oh my god. Är det här en fälla? Det är fel rum då, det är 51 jag har kommit till. Hello. Oh my god. Are you afraid I'm not gonna hurt you, despite what you have seen, heard and or been told? My name is Sebastian. Hey. Så den här subben, han har prylar och grejer till försäljning. Dock sa jag redan en hel del saker, är du? Men Sebastians dokument, 1000 spänn! Ja, det är ett kopp. Tack. Är det något mer här vi behöver? Medkits har jag redan. Alltså jag hittar så himla mycket saker på vägen så det är typ lugnt. Ja, vi kan köpa batterier typ. Och här har vi keycard. Och sen vill jag bara prova den här grejen på dig. Oh my god. Sorry Sebastian. Ja, hejdå. 53. Det är, numren stämmer verkligen inte. Oh. Amogus? Nej, okej. Okay. Jag ska skärpa mig. Sorry. Så vi har fortfarande samlat på pengar. Oh my god. Jag undrar om den här går att använda på den. Okej, det gick inte. Du var typ argare av det där. In genom dörren. Oh my god, vad har jag gjort? Jag skulle inte gjort så där. Nej. Okej, jag gör det igen. Släpp ut mig. Jag tittar sådana där rättor. Det kan vara fejktor. Oh my god. Jag tänker att vi kör en revive på det där för att nu har jag kommit så långt. Okej. What the heck? Åh nej, vad är det här nu då? Vi måste simma igenom vattnet. Vi ska alltså simma igenom vatten och det är en Lucy. Jag gissar att det är något sjömonster eller något som befinner sig i vattnet. Nu kör vi! Yep.
Det är bara att följa de här, va? Oj, vi ska djupt ner. Jag kom på det nu, jag borde använda ett health kit också innan vi hoppar i. För att jag har ju bara 42 HP. Hej, strålar. Ska undvika dem? Jag antar att vi undviker dem. Oh. Hallå? Oh my god. Åh, det är något stort ovanför oss, va? Alltså, jag ska knappa det, men det ser ut som en stor robot. Det är lite vågigt här på botten, måste jag säga. Det var en riktigt cool del i alla fall. Men nu tänker jag att jag vill in. Vi klarade det faktiskt. Oh my god. Oh yeah. Ja, nu är vi på dörr 60 då. Kan vi se vad det är för något? Oj, vänta, här var dokument. Oh. Aha. Oh. Okej. Okay. Vad är det här nu då? Åh, det är den här ska jag reparera eller? Är det vatten? Wow. Eller ha? Jag kunde bara gå in här. Kolla, det där var en enkel fix ändå. Jag tror jag skulle börja gå upp dit och simma och grejer. Men så, då är vi på 70. Okej, det är fler. Oh, så kommer det säkert ha en monster, för att annars hade det inte varit sån där skåp, eller hur? Easy! Ja, alltså man måste vara snabb. Här, 71. Oh, hallå? Det har varit väldigt konstig stämning här, måste jag säga. Hallå? Wow! Jag bara hoppat till ett cutscene. What the? Oh! Oh my god! Okej. Okay. 0 av 5. Jag måste akta mig för lampljuset, va? Ah, det är generatorer! Ah, de bara förberedde mig för den här! Okej, okay, men det här borde vara lugnt. Jag ska till en generator här och den är där borta. Så jag menar, då har vi gott om tid att fixa till den. Bipop, apop, ah. 1 av 5. Här har vi generator. Om vi är snabba. I, o, a, i, bam! Okej, okay, jag måste flytta på mig. Jag måste flytta på mig! Nej! Okej, jag dog inte. Jo, jag dog. Searchlight. Dang it, jag var fast där. Jag skulle ha tagit det lugnt. Kan jag ta en revive? Yes, okej, vi tar en till revive. Jag vill se vad som händer. Vi måste ta oss vidare. Så, tillbaka ut i vildmarken. Så. Så. Yes. Åh, gud. Nu är klarmet eller något. Vi måste härifrån. Nej. Åh, gud, jag tror att den såg mig. Ah. Okej, jag får lämna alla de här sakerna. De ligger där någonstans, men nej, vi tar inte tillbaka in dit, alltså. Så. Då är vi på 72. Oh my god. Oh my god. Keep the circle in the middle. Okej. Men det här ska vi fixa. Det är bara att hålla den i mitten. Ah, kom igen. Kan du sluta? Slå bort min mus, är du snäll. Oh, den här var jobbig. Den här var riktigt jobbig. Hur länge ska ni hålla på? Åh, gud. Är kusten klar? Oh my god. Ja, vidare till 75. Wow. Nej, den där är jobbig alltså. Okej, men vi tog oss till 75. Jag är nöjd för första liksom gången. Hörrni, lämna en like om ni ser mer av Pressure, så hörs vi i nästa video.